det var så grej. Så när vi kommer till det partiet så vill jag att ni ska säga Rocka Macka Få. För det är så vi minns det här som bäst, okej? Okay? Chris Change har gjort bitet, vi kör. Jag står här på scenen och bara spottar. Det luktar gott, man kan känna hur det doftar. Ni vill sitta där och lyssna och bara softa. Fuck Jimmy Åkesson, alla är välkomna. Så du vet jag är på väg till toppen. J-O-H-N på mikrofonen, det här är jobbet. Jag åker till Stureplan och slår upp snobben. För att han inte gav tillräckligt till Röda Korset. Det är det man ska göra. Mina tankar går så snabbt, orden slutar inte flöda. När det kommer till rap, jag kommer alltid att förstöra. Förgöra som Lundmilla Engqvist, de ska löpa. Härifrån jag är jävligt hård, jag är jävligt bra. Det är som Jurassic Park. Så nu när jag står här på scen får vi kolla om publiken, om ni fattar, är ni med? För jag är freestyler. Oja, oja. Freestyler. Oja, oja. Jag är freestyler. Vad gör jag? Jag är freestyler. Oja, oja. Rocka, yeah. Jag säger alla som håller på med ståuppkomik, de borde skita i det och ge mig en lång limousin. För de har övat på sitt shit i flera dagar. Jag går upp, improviserar och det blir redan bra. Det är så sjukt när jag lägger det nu. Om du inte gillar mig så vill du. Det blir censur. För jag vill inte att någon här ska bli sur. Det är barn och vuxna. Jag tar det lugnt va. Står och lägger freestyle i Kungsan. Det är så galet, bara kommer på fler rader. Men jag är lite stressad som folk på T-centralen. Och vad är det med folk som kommer till Stockholm? Ni vet bönderna, de finns det gott om. Jag vill inte låta dum men fatta. Det är inte så svårt att välja sida i rulltrappan. Ey! Freestyla! Oja, oja! Ja! Freestyla! Oja, oja, ja! Freestyla! Oja, oja! Okej, nu bara fatta, det är min sista grej. Ska jag köra en annan grej, okej? Välkommen till ett stadion av mina saker. Jag kan baka mat och framme. Det finns stoppade för att vara stadion. Det finns stoppade för att vara stadion. Det kommer att vara stadion. Jag är riktigt sista som äter i paketet. Och jag börjar möta sig för alla på planeten. Men det kommer kanske inte hända. Det kommer fortfarande. J-O-H-N på mikrofonen. Klippar på det som är riktigt hård. Det attackerade den där vagen. Min matra segade sen. J-O-H-N på mikrofonen. Klippar på det riktigt hård. Det attackerade den vagen. Min matra segade sen. Ey! Jag bara köra lite sjukt. Är ni med mig Kungsan? Får jag höra lite ljus? Jag ska köra detta nu. Är ni med mig Kungsan? Får jag höra lite ljus? Jag rappar allt som går. Jag vill bara ha en flaska alkohol. Ey, du vet att jag tappar denna tråd. Men jag är freestyler och jag rockar macka på. Freestyler. Rockar macka på, ey. Jag är freestyler. Rocka macka på. Tack så mycket för mig. Shazaam, sök på YouTube www.bandos.se.